Nu ska vi till Hjärtlavarie. Mm. Ser ni hur trött jag är på mina ögon eller? Klockan är väl klockan 08:26. Jag vaknade för typ exakt en timme och 10 minuter sedan. Ja, man vaknade 20 minuter. Jag vaknade 7:15. Men det jag skulle komma till var att vi är på väg till Bingo Lotto uppesittarkväll. Och jag är så taggad. Och jag tror typ inte jag har förstått hur stort det är för nu när jag faktiskt sitter på tåget. Och det ska bli fun. Och jag är supertaggad. Så vi pratar sen. Till Dressroom Linnea som är änglar och... Hej då! Jaha, gud, jag är här. Bye neighbor. Men jag har ingen hand nu ledig. Vänta lite, hur fan ska det här gå? Oh my god. Oh, vad fint. Alltså jag älskar hotellsängar. Det är så trevligt. Redbullen. Väskan. Sovrummet ute. Hallå. Ja, oh, just det, är kort grej. Oh, vad fint. Nu insåg jag att jag har glömt tandkräm, men... Vilka fina kuddar det var här. Skitsnygga. Ja, hörni. Nu är... Nu är vi... Men jag orkar inte. Så! Nu är vi framme. Men gud, nu ser jag inte så här. Nu är vi framme i Göteborg. Och jag sov på tåget. Jag sov i typ... Tåget tog 3 timmar och 5 minuter. Och jag sov i typ 2,5. Så jag känner mig lite utvilad. Men fortfarande lite trött. För att jag vaknade för typ exakt 10 minuter sedan. But... Nu ska vi till Dressroom Linnea. De ska hjälpa mig med min klänning till ikväll. De är änglar, de öppnar butiken lite tidigare så att vi ska hinna dit innan vi ska till studion. I'm so excited, de har så fruktansvärt fina klänningar. Och de är långa också, jag är 1,80. Och de liksom släpar i marken när jag har på mig dem. That's insane. Men ja, det
Det är planen. Sen börjar jag fan bli lite hungrig alltså. Frågan är vad jag vill äta. Let's go! Because I feel like I'm gonna get away, but don't get away, but don't get away, but don't get away, because I'm not gonna read every day. So you wanna really want about me, just know that you wanna about me, and know that I could be a little lucky. Ooh, you were never gonna stop. Hey. Hey. Nathalie. Vad smidigt det där då? Alltså de har så fina klänningar, det är helt sjukt alltså. I think this is the winning dress. Yes. Den är så fin, alltså ser ni hur den glittrar? Jag tror inte att den ska ta en sak, för den ska ta mig nu. Tack. Just showing YouTube how nice this dress is. Nu har vi valt ut klänning och taxin står utanför och väntar på oss. Och vi ska till studion nu och ta först ett coronatest. Och sen ska jag in i sminket typ direkt. Här. Det är såna grejer genom näsan. Jag vill inte. Alltså det här var inte alls kul. Gud, jag är helt röd. Hej! Ja, hej! Tack! Ja. Alltså gud, det känns som... Ja, men jag fattar vad du menar. Det känns som att de fortfarande pillar i näsan. Det här var inte alls kul. Men nu är det gjort. Det var negativt. Ingen corona. Så nu ska vi på studion. Men hörni, köttbullar. Nathalie, har det gott? Och sen 17.30 till 17.45 repetition, intro, nummer och inledning. Glömma
en sockerbagare. Han bor i staden, han bakar kakor mest hela dagen. Men bakar stora, han bakar små, han bakar några med socker på. Och i hans fönster hänger ljuga saker och hämtar grisar och pepparkakor. Och är man snäller så, nej, är man snäller så kan man få. Men är man stycker så får du en ko. Man får det här då? Ja, styck för varann. Jag har precis haft soundcheck, det gick jättebra. Jag måste hålla koll på de här lurarna så att jag inte tar bort dem. Det gick jättebra faktiskt. Det känns helt sjukt att jag ska få göra någonting som är så här stort. Alltså bingolotto uppe sitta kväll känns verkligen som... Vad har han? Bingolotto, Melodifestivalen och... Vad var han sa? Kalle Anka var det? Kalle Anka, ja. Där kan man ju inte vara med. Nej, du kan sitta i soffan, du kan inte kolla här. Ja, men alltså ni ser, det är liksom, det tog oss typ en halvtimme att gå igenom körsämnet. Men ja, det är en lång kväll. Sändningen pågår ut 4,5 timme. Vi kom hit vid 1 och vi har en taxi som hämtar upp oss härifrån halv 1. Så då kommer vi här i 11,5 timme. Blir det väl. Och jag sa 8 och tyckte det var mycket. Nej, men det är jättekul. Tiden går ju fett snabbt när man gör såna här grejer. Det händer ju saker hela tiden liksom. Vi kom precis på att jag behöver en andra outfit. Så nu håller vi på att klöda med det. Men ja. Ni kommer i alla fall få se den här vloggen. Alltså imorgon på julafton. Jag ska redigera den på vägen hem imorgon. So you all can see it. På typ julaftonsmorgon när ni vaknar. Och... ligger i sängen bara och inte gör något speciellt. Eller när ni går och lägger er och inte vet vad ni ska göra. Ja, det är superbra. Kolla vem som är här! Tja! Sådana fina i håret där. Helt underbart. Hur har din dag varit? Min dag har varit bra. Jag ska egentligen prata med dig om en sak som vi kommer att prata om. Okej, då stänger vi ner kameran. Ja, men det syns inte på grund av ditt hår. Här ikväll tillsammans med oss så har hon lyckats slå ihop alla hennes önskningar om härlig musik, god känsla, jul. För nu kommer White Christmas. Efter 12 timmar i studion är vi klara för idag. Så jag tackar för mig för att love you. Och god jul. God jul på en fall. Alltså hörni. Alltså på riktigt. Ni vet när man säger att man är trött. Ja, alltså. Jag är på riktigt alltså trött. Alltså jag är helt slut. Alltså, men, alltså jag vet inte ens vad jag ska säga faktiskt. Jag är så trött. Alltså jag ska bara sluta prata nu för att allting kommer att bli jätteoklart. Jag hoppas att ni tyckte om den här vloggen. Den kanske är lite hoppig och ja, jag vet faktiskt helt ärligt inte hur mycket material jag har. Nu förrän jag kommer redigera den imorgon bitti på tåget tillbaks. Men
Jag hoppas att ni tyckte att det var bra. Det kommer flera vloggar nu. Jag har faktiskt redan typ... Ja, jag har typ en och en halv redigerat redan. Så jag har två veckor framåt. Eller så får ni två vloggar nästa vecka. Vi får se. Men ja, det är ju för fan julafton när ni ser det här. Eller det är julafton nu. Klockan är typ 1:30. Så god jul på er. Och jag hoppas att ni har en jättemysig dag med familjen. Och eller inte familjen. Jag hoppas på att det är en allmänt mysig och härlig dag. Och ja, tack för att ni kollade på den här vloggen. Och tack för all support jag fått från idag. Min Instagram är helt sönderbombad av kärlek. Så ja. Tack för att ni kollade, hörni. Vi ses i nästa vlogg. Så får ni ta hand om er. Så hörs vi. Puss puss.